hoppas på Victor Tilly, men jag är rätt övertygad om att Varenne vinner. Han kommer i sista kurvan med den otroliga kurvtekniken och sen så vinner han lätt. Det är Victor Tilly som vinner. Jag tror Indian Silver vinner. Spets och sen så är det slut. Nej, men vänta lite här nu. Den här killen fattar inte trav. Det är fotbollslirare. Vinner, det gör Gesle Dulov. Dra nytta av det höga tempot som är konsekvent i hela loppet och är först över mållinjen. Så är det. Hjärtligt välkomna till jordens medelpunkt. Åtminstone gäller det denna speciella dag och i synnerhet alla travsportintresserade. Ja, sportsligt intresserade också för den delen. Platsen Stockholm Solvalla. Hjärtligt välkomna till millenniets första elitlopp, det 49:e i årgången. Jag måste säga det, jag ryser över hela kroppen just nu. Det känns som ett privilegium att få stå här mitt i festen och lyssna just nu inför 35 000 åskådare, inför en absolut fullsatt utomhusläktare. Så presenteras det svenska laget. I den första bilen, Robert Berg från Bergsåker Sundsvall tillsammans med den unge Björn Goop som har Åby travet som hemmabana. I den andra bilen, världens bästa travtränare, Sveriges champion Stig H. Johansson tillsammans med Stefan Melander från Solvalla, Stockholmspojken och dalslänningen Torbjörn Jansson. Vilken härlig stämning, vilken yra, vilken fest inför detta elitlopp. Det är dags att checka upp i luften igen till era kommentatorer Johan Edlund, Thomas Nilsson. Tack för det, Hanske. Jag att försöka beskriva det här, att sitta 20 meter upp i luften, titta ut över det myller som finns här, känna värmen från publiken. Det går inte, man måste vara här. Det här är, det är obeskrivet, Thomas. Ja, det är fantastiskt, det är det. Lika förvånad nästan blir man varje gång. Svenskarna behöver allt stöd de kan få idag. Ja, de utländska hästarna är av en kaliber som vi sällan har skådat och det svenska hoppet måste naturligtvis framförallt fokuseras på Victor Tilly. Vi hoppas att han är i bästa form idag. Det är en favorit som kommer från spagettilandet Italien. Han heter Varenne. Ja, det är ju den stora favoriten och alla som har sett honom instämmer säkert i det. Han är ju nästintill omöjlig att besegra och kan bli mycket svår idag också. Förutom klädseln har jag och Thomas en annan sak gemensamt. Vi räds de franska hästarna. Ja, fyra franska hästar sammantaget bättre fransmän än på många, många år. Vi lämnar stojet, tjoet, kimmet på publiksidan. Lämnar över till stallbacken. Göran Borgås finns där och som vanligt, Göran, så har du koll på vad som gäller idag. Ja, och framförallt har jag koll på favoriterna. Jag mötte både Stig och Johansson och Juri Turja när de kom till Solvalla i morse. Och det var två faktiskt ganska uppsluppna herrar. Av nervositet syntes inte ett spår. Alla undrar, hur är läget med Victor Tilly för dagen? Ja, det undrar jag också. Alltså, ja, det vet man ju inte vem man har rejsat. Va? Han ser fin ut och har ätit upp sin mat och inga orosmoln än på himlen i alla fall. Men som regel så vet man ju inte dagsformen för vem man har kört loppet. Eller. Man får en indikation efter värmningen, men först efter loppet så vet vi exakt hur formen är. Stig, vad har du för förväntningar på dagen? Det är klart att han gör, eller att mina hästar överhuvudtaget gör fina lopp. Det hoppas man ju att förvänta sig. Och det är inget som tyder på något annat just nu heller. Men det är små marginaler i de här sammanhangen, eller alla sammanhang, men kanske ännu mer nu då, idag när det är så tajta race. Va? Så att, vi får se. Hur är läget med Varenne? Ja, faktiskt har jag inte sett han, men jag pratade med tjejen i morse och var allt okej. Hittills fram till just nu är det alltihopa perfekt. Inga problem med resan? Nej, det var lite lång resa, men han verkar vara jättepigg och fin igår morse. Han brukar inte ha så mycket bekymmer när han är ute och reser. Det är bra det. Vad förväntar du av dagen, Juri? Jag är glad att förväntningarna är stora för mig och även vårat hela gänget som är med på Varenne. Det är naturligtvis, vi får hoppas det bästa. Så småningom vi får se.
Där hör ni. Dessutom kan jag meddela att fransmannen Jules Lepentier är riktigt revanschugen efter 5 raka förluster med General Dupont-Mot. Han har ett S i rockärmen och det är att han kan låta generalen springa barfota och på så sätt hitta en extra växel. Nu hör jag Jill Jonsson och den svenska nationalsången Vackert. Över till publikplats. Att du är och du blir vad du har. Ja, jag vill leva, jag vill dö i moden. Ja, jag vill leva, jag vill dö i moden. Gåshud på hela armarna när man hör den svenska nationalsången. Här står jag tillsammans med Stall Kalas, ni vet ägargänget bakom Victor Tilly. Bo Pålsson, hur känner du dig när du hör den svenska nationalsången? Ja, jag säger som Gunde brukar säga, man får stå päls. Kan vi hoppas på att få höra den en gång till idag? Ja, det är klart att man hoppas ju alltid att vi ska vinna. Men vi har stor respekt för de franska och italienska hästen. Det ska vara klart för oss. Vad har du för förväntningar på Victor Tilly idag? Ja, det blir jättespännande att se hur han kommer att gå. Men det är ju ett svårt spår. Och, ja, det är ett öppet lopp. Och det kan jag lova er att skulle Victor Tilly och Stig och Johansson vinna i Elitloppet om en liten stund, då kommer Solvalla att explodera. Och exploderade gjorde ju Solvalla redan inför dagens första lopp, då defileringen leddes av Sören Nordin, nu 83 år gammal, hemma jämt i Sverige för gott. Han har kört lopp i 7 årtionden, mästarnas mästare, pappa. Det var härligt att känna värmen som Solvalla-publiken gav honom. V5 avdelning 1 och startlistan. Ett fyraåringslopp där favoriten har nummer 4 med det klingande namnet Cantare. Nummer 3 number 1 är struken och det sträck för den och inte satt ut egna reserver blir det första reservhäst. Just favoriten 4 Cantare därefter 6, 10, 7, 12, 11, 8, 1, 5 och så vidare. Bilen släpper fältet. Där! Galopp direkt inledningen för nummer 1, Ideal du Syn. Galopp också för favoriten 4, Cantare, som är en strulig herre, Thomas. Han gick inte felfritt heller i årsdebuten som var förra loppet. Nej, han har väldigt svårt med sitt trav och när det går riktigt fort som det gör här på Valla idag så får han svårt. Och nu har han galopperat bort sina chanser fullständigt. Det säger du? Ja, han har ingen chans att komma tillbaka. Trots att han är urstark så tror jag inte det går. 6 Dreamboy Can har täten för Jorma Kontio. Först i andra spår nummer 8, Wombat. Ryggledaren 2, Absolut Cashflow. Sen följer i andra spår nummer 7, Laurentic. 6 Dreamboy Can, som är andrahandsfavoriten, kommer upp till 500 meter på en rask öppning, Thomas. Kilometertiden är 1.12,9. De yttre förutsättningarna är goda. Ja, de är inte bara goda, de är excellenta, vill jag påstå. En strålande solsken. Det är varmt att gå ut i luften och det är i princip ingen vind alls. Bättre än så här kan det inte bli. 6 Dreamboy Can i täten före 2 Absolut Cashflow, 5 Mac the Champ. Dessa 3 är på innerspår. Först utvändigt nummer 8 Wombat som i sin rygg följs av 7 Laurentic. Det är utvändigt 10 Global Brokerage. Från kön kommer då nummer 11 Primo Carnera via tredje spår för Mikael Lindmark. Samtidigt som ledaren 6 Dreamboy Can börjar kilometern på 1.16,3. Då gick det plötsligt väldigt långsamt. Det gick riktigt sakta, vilket betyder att favoriten nummer 4 Cantare har kommit upp som sista häst invändigt i fältet. Nu kör Örjan Kylström lite på chans och hoppas att han ska kunna få åtminstone en mindre penningplacering. Men han kör definitivt inte för seger längre. Som 4 invändigt framför nummer 4 Cantare sitter Stig och Johansson bakom nummer 9 VIP Star Joe. Och allra sist i andra spår Hans Petter Tolsen, norrmannen med nummer 12 Sand Viking. Det är 660 meter kvar till mål för 6 Dreamboy Can som är främst. 11 Primo Carnera är snett på utsidan. Avancemang nu via tredje spår kommer från Stefan Söderqvist bakom 7 Laurentic som förbättrar sig hastigt uppe som 4. Går mycket bra just nu men har lite problem med travet i kurvan. Vi får se om det kan rätta till sig in på raken. Kontio, han har blicken fäst åt höger. Han tittar flera gånger mot konkurrenterna. Bara var orolig tycker du?
han har ju fått sin ideala löpning där fram i ledningen och måste ha mycket kraft och klar, jag tror han vill. Sex Dreamboy kan leda, den som kommer mitt i banan är stallkamraten nummer 7 Laurentic. Bägge tränas av Rainer Björkroth som har filial här i Sverige. Sex Dreamboy kan, 7 Laurentic gör upp om seger. Sexan är först, 7 närmar sig, men först i mållinjen Jorma Kontio. Och Kantare, han sportar sydvast och är 3 i mål, det var moralisk vinnare. Jag seger nu istället till nummer 6 Dreamboy Can före 7 Laurentic och 4 Kantare. Vinnar också 4,94. Segertiden är 15,4. Struken häst nummer 3. Utgångsvärdet 77 kronor. Och till den här V5-omgången idag kan även norrmännen spela. Och det, Hanske, det innebär att det är mycket pengar i omsättning och att utdela. Ja, verkligen, Johan. Med norrmännens hjälp så hoppade V5-omsättningen upp i närmare 21,5 miljon kronor. Ja, det har ju varit folk här sedan tidiga morgonen. Det var en enorm stämning redan när jag kom. Några som var på hugget tidigt var våra tipsexperter Kjell Berglund, Benny Hag och Bengt-Erik Larsson, professor ni vet. De finns där borta på verandan. Vi mår strålande här på verandan och vi har chattat på nätet sedan klockan 11 med många, många människor och gett dem lite tips inför dagen. Och vi har ju redan sett en elitloppsvinnare. Absolut, nummer 14 Parat med Sandra Svensson vann lilla elitloppet för ponnys. Och det ska ni veta, det är stort att vinna lilla elitloppet. Vi bockar, bugar, gratulerar till Parat och Sandra Svensson. Och som vanligt så var det Björn Skräcken Linder som inledde tävlingarna här idag genom att åka ut och hälsa publiken välkomna. 9:15 kom Björn ut på ovalen och det är helt underbart att se Skräcken i den här grejen som han kör. Det var väl 1:10:05. Något sånt där, va? Ja, i bakvarv. Ja, jag tror det. Nej, och sen så vill vi gratulera Roger Sköld från Östersund. Han blev världens vinnare för att åka vart som helst i världen där det finns en trav eller galoppbana i närheten. Grattis! Och vet ni vem som vinner elitloppet? Det gör Igor Brick. Victor Etille, givetvis. Igea Soledelo, den franska hästen. Ja, de kommer inte överens, grabbarna. Vi tar och tittar istället på det första försöket till Solvallas internationella elitlopp år 2000. 16 hästar är med, 2 hit med 8 vardera. Nu gäller det att ta de 4 eller de 8 finalplatserna. Nummer 1 har den franske fuxen Gesolo de Lou som tränas och körs av blå-gul kusk Jean-Étienne Dubois som vann elitloppet 1996 med Cocktail Jet. Nummer 2, Simp Zipper, loppets enda 4-åring, årets 3-åring förra året. Simp Zipper tränas i Sundsvall på Bergsåker av vit kusk Robert Berg. Nummer 3 är Ålands stolthet, Indian Silver, enormt läcker travare som tränas och körs av Stig H. Johansson. Nummer 4, Jills Victory, är född i USA men räknas numera som dansk. I sulken sitter Danmarks genom tiderna framgångsrikaste tränare. Han heter Sten Juul, Juulimannen. Och så favoriten då. Med nummer 5, Varenn från Italien, i sulken Gianpaolo Minucci. Varenn som tränas av finländaren med mycket stark svensk anknytning, Juri Torja Varenn. Nummer 6 kommer från USA och heter Ringside Rockus. Tränas av Bill Vanderwart som här upplever sitt livs största ögonblick. I sulken en av USAs bästa kuskar, Ron Pierce. Nummer 7 kommer från Frankrike. Ett sto som heter Fan Idol. Tränas i södra Frankrike av Richard William Denecher. Vad kan hon uträtta mot tingstarna? Och så då längst ut bakom startbilen, 5-årige svensken nummer 8 Igor Brick. Stefan Melander har gjort Igor Brick till en världsartist. Vad kan de uträtta i detta starka startfält? Det drar ihop sig till start. Juri Turja, tränaren till Varensår jämte mig. Han ser hur cool ut som helst. Juri, är du lika lugn som du ser ut? Ja, det är det faktiskt. Att det är, än så länge det är ingen nerv, utan det är som vanligt. Blir du aldrig nervös? Ja, lite grann under mitt i löpet. Det blir man allihopa. Att det, men ingen fara med mig. Är Varenn lika lugn? Ja, det är han faktiskt. Att det är kanske en av hans största storheter. Att han är ovanligt cool som en häst. Spår 5 bakom startbilen. Många har pratat taktik. Vad är mardrömsscenariot, Juri? Ja, det är klart. Det är mardrömmen om vi säger att man skulle hamna utanför. Men det är inte mycket att göra. Det kanske, man får liksom på roven lite vad de andra hästarna hamnar från starten. Att vi får la säga att det, vi har inte lagt upp någon taktik innan. Utan det får kusken avgöra när startbilen släpper. Han är trygg, Juri Turja. På italienska heter till start alla partenza. Det är det nu. Startbilen har fällt ut sina vingar. Startlistan här med de 8 hästarna. Bara i försöken handlar om ett första pris på 250 000 kronor. Men framförallt att ta en plats bland de 4 första, en finalplats. Nu över till kommentatorerna. Johan, Thomas, varsågoda.
Det gäller alltså att komma etta, tvåa, trea eller fyra för att vara berättigad att starta i finalen, Thomas. Och det optimala är förstås att han har etta eller tvåa. Självklart, då får man alltså chansen att välja tidigare och därmed kunna få ett bättre startspår. Skillnaden mellan de här hästarna är ju så liten så att det kan till och med vara så att spårlottningen kan avgöra ibland. Ditt loppscenario. Gesolubilu från innerspåret direkt till ledningen och sen får vi se var nummer 5 Varen, italienaren, hamnar. Jag tror att han kommer hamna utanför och att det blir ett offensivt upplägg för hans del. Strax start, försök ett elitloppet år 2000. Lämnar bilen fältet, invändet ett Gesolubilu som öppnar bra. På utsidan två Sim Zipper, längre ut till Indian Silver. Det är tuff körning. Jean Etienne Dubois har ledningen med nummer 1 Gesolubilu. Vill han behålla den positionen, tror du? Jag skulle tro det. Han vill absolut inte släppa någon ut när han har fått ledningen. Stig Johansson har hamnat hopplöst illa till här och tvingas ett lång väg i tredje spår innan han kommer ner i andra spår. Kort galopp för nummer 2 Sim Zipper, ett Gesolubilu leder 3 in igen. Silver pressar stenhårt på utsidan. Johansson kommer ner i rygg och då är det 5 Varen först i andra spår. Tempot första halvvarvet är, kilometertiden är 1.08,9, Thomas. Ja, det gick oerhört fort första biten och nu kommer Varen som första häst i andra spår och han är snart framme vid ledande nummer 1 Gesolubilu och Varen, han är ju hur stark som helst. Gesolubilu med 5 Varen snett på utsidan, Trinjen Silver i rygg ledaren. Tredje invändigt 4 Jills Victory, följde i andra spår av fransyskan 7 Fan Idol. Sedan följer som 4 invändigt 2 Sim Zipper har utvändigt om sig 6 Ringside Rocket är bakom 8 Igor Brink. Det blir det spännande att se, Thomas. Det känns som det har gått betydligt långsammare nu, en ganska bra bit av loppet. De varvar där på 1.12,1. Ja, du har rätt. Naturligtvis tempot betydligt lägre en bit här nu. Nu är det nummer 6 Ringside Rocket som är ute i tredje spår och attackerar. 5 Varen sätter lite press på ett Gesolubilu ute i spåren också. Nummer 8 Igor Brick. Ett Gesolubilu, 5 Varen. De två mest betrodda hästarna sida vid sida strax utgången av den sista svängen. Det är litet övertag för italienaren. Det är mycket tajt här nu om de 4 platserna, men jag håller med dig. Varen ser stark ut. Gesolubilu ser också stark ut. Ett Gesolubilu före 5 Varen. Som 3 Trinjan Silver längre ut. 8 Igor Brick. Ett Gesolubilu, 5 Varen är sida vid sida. Den sista biten. Bägge kuskarna jobbar intensivt. Det blir italiensk seger för nummer 5 Varen som tar med sig ett Gesolubilu, 7 Fan Idol och 3 Indian Silver har jag en känsla av. Men vi kollar förstås på Superslomon. Vad avgjorde loppet? Ja, att helt enkelt att Varen trots allt var den bättre av de två. Det här är alltså lite, kanske lite sparat hos båda hästarna inför finalen. Välförtjänt klapp på Varen från Gianpaolo Minucci som satt i sulken och Varen infriade sitt favoritskap. Juri, spontan reaktion efter segern? Ja, det var, hästen var jätteduktig. Det underlättar för oss säkert. De körde jättehårt från början, första 500 meter. Men min häst var duktig. Att han kämpade bra. Han visste vad målet ligger. Han satt huvudet först bara. Jag vet inte om Dubois var intresserad heller. Köra helhjärtat försöker. Men okej, vi kör snart igen. Att det blir final istället. Så. Lycka till. Tack så mycket. Nummer 5 Varen vann V5-2 första försöket till elitloppet för ett Gesolubilu och 7 Fan Idol. Vinnar också ett 1.47. Segertiden är utmärkt. Den är 1.11,0. Värdet på V5 steg till 88 kronor. Finalkvartetten från försöket ser ut så här. Varen, Gesolubilu, Fan Idol och Stig och Johanssons Indian Silver. Varen är topp, men minst 2 franska hästar i finalen nu när fransmännen spelar ut sitt bästa kort, General de Pommeau, i det andra heatet är holländaren. Milo Windspiel har nummer 1. Den här hästen som tränas och körs av Peter Stroper, den andra holländaren genom tiderna i elitloppet. Nummer 2 har unghäststjärnan Gide Palema. Nu i världseliten i träning hos unge Björn Goop som gör sin första start i elitloppet. Nummer 3 är Ganymed, vann Oslo Grand Prix förra året. Körs av Jean Etienne Dubois som redan har Gesolubilu i finalen. Nummer 4 kommer från Finland, heter Baron Pepper. Hästen tränas av Stig och Johansson, men körs i det här försöket av Torren Jansson. Norrmannen, 5 Blue Fighters, skrällde i Forus Open, ett internationellt lopp i Norge. Han tränas och körs av Ola Mickelborg, kanske en sparv i tranedansen. 6 då. Vinnaren av Prix d'Amérique 19 år 2000, General de Pommeau, skyller Penetier i sulken. Hela Frankrike håller tummarna för generalen här på Solvalla. Och så då 7 Victory Tilly.
derbyvinnaren förra året. Hur långt räcker han i denna knivskarpa konkurrens? Stig på Johanssons vassaste kort i Elitloppet i år. Längst ut bakom vingen, nu 10-årige Frisky Fraser. Axel Jacobsen i sulken, ni vet, schackrar ut i kust. Bredvid mig står en man som har koll på allt, i alla fall när det gäller Stig och Johanssons hästar. Det här är nämligen Rejo Liljendar, assisterande tränare hos Stig H. Johansson. Rejo, hur är stämningen i stallet idag? Ja, den är bra. Vi har fått en häst med i finalen och det strulade väl lite grann i början för hästen och tack vare det hamnade den på fjärde plats. Så att, det innebär att han får ett dåligt spår i finalen och chansen att vinna finalen är inte särskilt stor. Men nu har vi två hästar med i det här loppet och de har värmt bra och stämningen är bra så länge. Hur laddar Stig och Johansson upp inför ett sånt här lopp? Han läser innan till programmet och kontrollerar konkurrenterna och sen laddar han i lugn och ro och han är tänd inför uppgiften. Är du tänd inför uppgiften? Absolut. Lycka till idag, Rejo. Tack så mycket. Det är många som håller tummarna nu för Stig och Johansson, framförallt bakom Victory Tilly. Vad kan han göra mot General de Pomo? Startlistan till det andra heatet och startbilen har fällt ut vingarna. Vi noterar alltså att favoriten just nu är nummer 6 General de Pomo, tätt följd av 7 Victory Tilly. Men kan någon av dem köra om ledningen, Thomas? Nej, jag tror inte de från de här svåra spåren har en chans att nå ledningen åtminstone till första läget. Utan vem skulle det vara då? Ja, från innerspåret så är nummer 1 Molly Winsbyn blicksnabb. Jag tror han släpper tidigt om han är först in i kurvan. Gidi Palema från spår 2 har chansen att få överta ledningen. 6 General de Pomo, vinnaren av Piramik, känner vi som en slow starter. Men han har sin bästa bit på andra sidan där prischecken skrivs ut. Slutfasen av loppet. Ja, det är, han är ju oerhört stark och förmodligen inte du gynnad av den här korta distansen. Det tror jag däremot att Victor Tilly Stig Johansson är. Och vi får se vad han kan göra för sin mycket besvärliga sjundespår. Han måste väl nästan ladda, Thomas? Ja, det är klart att han måste chansa framåt. Men han vet ju att de invändigt är kanske för snabba för honom. Nu släpper bilen fältet rask ut nummer 4, Baron Pepper och 5 Blue Fighter. 4 Baron Pepper har täten med 5 Blue Fighter på utsidan. Sedan är 7 Victory Tilly bra med där uppe som 3. Olav Mickelborg bakom nummer 5 Blue Fighter vid nere i rygg på 4 Baron Pepper. Som har täten och Victory Tilly nu fram först i andra spår. Släpper nu Torbjörn Jansson till stallkamraten. Jag tror att han gör det. Det här är ju naturligtvis ett drömscenario för Stig Johanssons båda hästar. Och det är klart att vi släpper han. Verkar inte så, Thomas. Man får i alla fall köra rejält Stig för att komma dit. Han börjar 500 meter på kilometertiden 1.08,6. Det kostar det här. Men nu sitter Stig ändå ifrån. Och 6 General de Pomo. Favoriten är först i andra spår. Skuggas i rygg av 3 Ganymed. Milo Vinspel på innen sedan. Så avslutar 8 Frisky Fraser och 2 Gide Palema som är sist. Ja, han kunde inte vara med mer än ungefär i 60-70 meter så fick han ge sig. Kom på mellanhand och Björn Gugg tvingades att backa. Och nu blir det besvärligt att ta sig till final. För just nu går det också ganska långsamt, Thomas, även om 7 Victory Tilly håller ångan uppe. Stigo hukar sig lite framåt, det brukar han inte göra. Man kommer upp till kilometern där och klockan den har stannat på 1.12,1. Exakt samma varvning som i förra försöket. Ja, det går inte långsamt. Visst går det fort det här och det här är ju härligt att se Victory Tilly. Han ser fin ut. Och nu har han löst sitt problem med det svåra startspåret. Jag tror att han kommer vara ett av två och få ett fint läge i finalen. Stig Henry Johansson rycker av dem kappan från Victory till Usaro när de kommer in för upplopp. Jublet möter dem från 35 000 åskådare. 7 Victory Tilly före 6 General de Pomo. Vi har ryggledaren 4 Baron Pepper. 7 Victory Tilly. Johansson jobbar. Gilles Pelletier jobbar bakom 6 General de Pomo som närmar sig i slutfasen. Men visst, Stig har tagit segern med 7 Victory Tilly. Han vinner före 6 General de Pomo. 4 Baron Pepper och 8 Frisky Fraser som tar sista liten. Det var ett besked som fick oss att jubla här uppe, Thomas. Ja, härligt, härligt. Och jag var ju väldigt rädd för att det här svåra utgångsläget skulle sänka Victory Tilly. Men vad fel jag hade, vad glad man blir när man ser att hästen är ju i absolut bästa skick inför finalen. Det är inte konstigt, Thomas. Han heter Stig Johansson, mannen bakom. Han har 3 hästar i finalen av Elitloppet. Ja, man är oerhört imponerad så här långt. Titta på publiken. Tangerat världsrekord, Stig. Vilket styrkebesked. Ja, han visade att han var riktigt bra idag. Det här med att det gick så oerhört fort i början, förstod du att det var bättre än 1.09 första 500 meterna? Ja, då började han ju långt ut i banan också. Så i verkligheten var det ju ännu snabbare. Så att, ja, det var fantastiskt bra att ha.
Vad är det som har satt honom så på toppen inför det här loppet? Har du vässat något speciellt? Nej, utan han har ju fått de lopp som han skulle ha nu här och det har fallit väl ut hela tiden. Och tre hästar har du i finalen. Ja, det är bra. Kalas så här långt. Ja, det är det. Victor Utilli vann V5, 3 försök, 2 till Elitloppet för 6 General Dupomot och 4 Baron Pepper. Vinnaroddset 2,73. Tiden 10,7 är alldeles fantastisk. Värdet 128 kronor. Följande kvartett gick vidare. Victor Utilli, General Dupomot, Baron Pepper och Frisky Fraser. Thomas Nilsson med stora steget före på väg ner till stallbacken där han tillsammans med Göran Borgås ska bevaka en väldigt intressant spårlåtning. Mycket kommer att avgöras där. Vi hinner sticka emellan med söndagskomben som idag rids på Jägersro. Snabba 1200 meter. Vi kommer in i loppet när resten är på väg in mot upploppet. Det är 10 Sage som leder, utvändigt attackerad av 11 Eno. Något oerhört fort där framme och täthästarna är trötta. Utvändigt grå häst nummer 13 Blackbush. Mellan hästar röd jockey Tove Löfven som sänder fram 3 Massil. Långt ut i banan också. Bra gåendes nummer 9 Eugen. Det är 9 Eugen som har tagit över med vit jockey Michael Richardson. Längre ut gråhästen 13 Blackbush Choi Penkerego. Det är 9 Eugen. 13 Blackbush sida vid sida mot mål. Vem vinner? 9 eller 13? Stenhårt över mållinjen men målkamera visar att 9 Eugen vinner före 13 Blackbush. Söndagskommen ger oddset 106,64. Återbetalning på hästarna 1 och 8. Återigen då på Solvalla i solskenet. Det är dags för en oerhört intressant spårlottning. Välkommen ner till stallbacken och spårlottningen, Thomas. Ja, tack ska du ha. Hur mycket avloppet tror du kommer att avgöras här? Ja, inte speciellt mycket tror jag. Det är viktigt att vem som får välja först. Vi ser att det är Joritoria som väljer spår 3 med Varen. Vad säger du? Ganska väntat tycker jag. Han kunde naturligtvis ha valt spår 2 också. Och Stig och Johansson väljer spår 1. Är det oväntat? Han hade ju att välja mellan spår 1 och spår 2. Stig Johansson räknar uppenbarligen med att ingen som ska kunna ta ledningen ifrån Victor Utillis. Johansson satsar på att leda det här loppet, den här finalen, hela vägen. Den saken tycks vara glasklar. Nu är det 2 tvåor som ska välja härnäst. General Dupomot och Gisolo de Lo. Jean-Étienne Desbois väljer spår 2 med Gisolo de Lo. Det var väl ganska väntat. Där har vi en riktigt, riktigt snabb häst som möjligtvis kan utmana Victor Utilli första biten in i böjen. Och det kommer bli oerhört spännande om Victor Utilli klarar av att hålla Gisolo de Lo utvändigt om sig. Spår 4, General Dupomot. Vad kommer han att ta vägen, tror du? Ja, han kommer ju naturligtvis inte kunna öppna lika fort utan så snart som möjligt ner i andra spår en bit bak i fältet. Fanny Doll hamnar på spår 5. Och sen väljer Stig H. Johansson spår 6 för Baron Pepper. Men Thomas, det här verkar vara ett 4-hästarslopp. Ja, ingen tvekan om det. De här 4 första imponerade mer än de övriga. Men det är fortfarande förmodligen så att det är Victor Utilli mot Varen. Det är den stora fighten i loppet. Vågar vi säga att Stig har tagit vinstlotten? Jag tycker det är ju med att Joritoria valde spår 3 med Varen och inte tog spår 2 så blev det väldigt enkelt för Johansson. Stig, Thomas har sagt att du drog vinstlotten i form av spår 1 för Victor Utilli. Vad säger du om det? Jag tror inte att det har haft någon betydelse mot Varen om han har haft 1. Jag kommer förbi den från början i alla fall, men det är inte där det avgörs. Utan det är bra att han fick 1 nu tycker jag. Förhoppningsvis inte lika jobbig inledning som i försöket. Är spår 1 mycket bättre än spår 2? Nej, mycket är det inte, men det är ändå bättre tycker jag. Lycka till, tack för det. Det är många som håller tummarna, Stig H. En svensk häst, en dansk, en finländare, en ålänning och italienaren Varen mot 3 fransmän. Jag tyckte grabbarna glömde bort General Dupomot. I alla fall min favorit, vilken final det blir. Nu V5 avdelning 4, dagens dubbel avdelning 1. Ett lopp för ston och Johan, en av stona, är obesegrad efter 11 starter. 7 Monkey Ride. Visst är det så, Hanski. 11 starter har givit 11 vinster. Hon har bara tävlat en gång visserligen i år, men då var hon ju också först i mål. Thomas, det här är en häst utöver det vanliga. Ja, och som sagt obesegrad, men tuff motstånd. Det ska bli mycket intressant att se Per Henriksens amerikanska nummer 3, Lovely to Behold. Thomas Korven och jag sitter upp bakom favoriten 7 Monkey Ride.
en häst som tävlade framgångsrikt i Sverige framförallt under 1999 och dominerade treårsloppen där och som var öppna även för utländska hästar. Tre Lovely To Behold pratade du dig varm om, Thomas. Vi såg henne i Oslo under Oslo Grand Prix-helgen. Då tävlade hon på lite miss. Passande lång distans. Nu är det kort distans. Hon tar enkelt ledningen också samtidigt som två Nora Iron galopperar. Tre Lovely To Behold i täten. Nu laddar Korvinoja med 7 Monkey Ride. Ja, det ser redan nu ut att bli den här duellen som jag trodde skulle kunna bli. Och Monkey Ride, naturligtvis ett betydligt svårare lopp från sitt sämre spår. Lovely To Behold, en utomordentligt vacker och vältavande häst som jag tror har kapacitet att bli den som spräcker den här långa segerraden för Monkey Ride. Det är Lovely To Behold med 7 Monkey Ride på utsidan och ryggledaren 10 Pandora Sim. Andra utvändigt nummer 4 Zamia FC. 500 meter på kilometer till en 13,3. Vi har sedan som trea i andra spår nummer 5 Ivory Pearl. Sist utvändigt Stig Johansson bakom nummer 8 Dream Valley Om. Örjan Kihlström har tredje invändigt med Namarabuco. Sedan följer 9 CL Brightness och 6 Island Dream som är allra sist. Hon ser väldigt läcker ut redan nu, må jag säga, Thomas. Ja, det gjorde hon visserligen i Oslo också, men vägde hon ner sig sista biten fullständigt. Men var nog förmodligen den dagen inte helt frisk och kurant. Nu har hon varit i Europa ett tag och har säkert betydligt bättre form just nu. Börjar kilometern på 1.14,9 och det betyder att hästarna kommer att springa ruskigt fort de sista 300-400 meterna in mot mål. Nu är det nummer 8 Dream Valley Om. Stig Johansson som är ute i tredje spår och skuggas av 6 Island Dream. Per Henriksson tittar över vänster axel, tittar över höger axel, ut mot 7 Monkey Ride, ut mot 8 Dream Valley Om. Nu kommer det gå fort, Thomas. Ja, det blir en ren speeduppgörelse. Det finns inte en trött häst i det här fältet. Nu är det bara frågan, vem kan springa fortast? Just nu 3 Lovely To Behold som leder, 7 Monkey Ride kämpar på utsidan. Det är nummer 8 Dream Valley Om, långt ut också nummer 5 Ivory Pearl. 3 Lovely To Behold eller 5 Ivory Pearl. Det är nummer 5 Ivory Pearl som kunde springa snabbast. I sulken sitter Jean, Michel, Basir och Monkey Rides segerrad på 11 stycken är nu bruten. Det är lite förvånande att hon inte kunde bättre med tanke på det låga utslutstempo som har varit. Det var en ren speeduppgörelse och då räckte hon helt enkelt inte till idag. Franskt, 5 Ivory Pearl kunde springa fort. Jean-Michel Basir, mannen bakom vinnande 5 Ivory Pearl, 2-6 Island Dream, 3 nummer 3 Lovely To Behold. Vinnar också 13,52, tiden är 13,1, V5-värdet är 968 kronor. Lägst delgålds blir de nummer 6 Caramba Cosmos, vinner delet 2, 25,36, följd av 9 American East 48,93. På grund av att norrmännen också spelar V5 i samma pott som vi svenskar kan vi inte presentera några eventuella V5-utdelningar just nu. Hanske! Vilka följd ska naturligtvis miljonerna fördelas innan den femte avdelningen dock en stilla reflektion från den fjärde avdelningen. Vinnande fransyskan Ivory Pearls pappa Cocktail Jet vann elitloppet här på Solvalla 1996 för Jean-Étienne Dubois. Är det en fingervisning? Och Jean-Michel Basir, han är ju fantastisk. Han är överlägset ledande kusk hemma i Frankrike de senaste säsongerna. Han vann ju bland annat Prix d'Amérique med Moneymaker. Nu då alltså den femte avdelningen där vi har en mycket, mycket stor favorit som ni såg av det i skylten. Hästen med det klingande namnet Caramba Cosmos. Nummer 8, Final Legend är struken. Har ni sträck för den och inte satt ut egna reserver blir det första reservhäst. 7 Nepal Dambuco, därefter 3, 6, 5 och så vidare. 6 Caramba Cosmos, Amerika Import med Atle Hamre i sulken är en bra häst, Thomas. Men han kommer att få mothugg idag. Definitivt. Han hade 5 raka segrar men blev besegrad förra gången han startade hemma på Bjerke av nummer 9 American East som alltså är med i samma lopp. Där går starten nummer 2 Royal Pine, pinnar undan rejält i början, tar täten så laddar Hamre bakom nummer 6 Caramba Cosmos som är på väg att ta över täten när hästarna kommer in i den första svängen. 6 Caramba Cosmos före 2 Royal Pine, först i andra spår nummer 3 Inspiration Ride, sen följer ett Kings Winner. 9 American East och annars favoriten har hamnat 2 i andra spår. Det är totalt förbytta positioner gentemot senaste mötet, Thomas. Ja, de hade motsvarande, alltså omvända utgångsläge förra gången. Och då blev det precis så här att American East fick ledningen. Caramba Cosmos fick göra jobbet runt sista sväng. Och han helt enkelt inte dit.
Det troliga scenariot är att det kommer bli likadant idag och att det blir nummer 6 Karamba Kusma som vinner loppet istället. 9,3 var kilometer tiden första halvvarvet. 2 Royal Pine följer rygg på 6 Karamba Kosmos. Först i andra spår till Inspiration Ride. Sedan på innan ett Kings Winner med 9 American Ease utvändigt. 4 invändigt 10 Thai Harley D har utvändigt om sig. Nummer 4 Lector Liss. Längre ner i andra spår nummer 5 Just Head of Vision. Sedan avslutar 7 Nepal Dombok. Det går fort det här, Thomas! Atle Hammer kör ju hela vägen i ett rasande tempo. Kom till varvningen på 11,5. Och nu drar han fortfarande undan på Royal Pine är 2. Nu kommer nummer 9 American Ease. Avståndet mellan 6 Karamba Kosmos, 9 American Ease minskar meter för meter. Det är fantastiskt duell, det kan bli upploppet ner. Den här Karamba Kosmos var till och med aktuell för årets elitlopp. Så här är en häst utöver det vanliga. Det var också nummer 9 American Ease. De är nu sida vid sida, de två Amerikanporten. Nej, de är inte ens sida vid sida. 9 American Ease kopplar hur lätt som helst greppet på 6 Karamba Kosmos. Ska vi snacka elitlopp då? Med New American Ease. Ja, vi är definitivt till nästa år. I år är det för sent, men visst vill vi se den här i mycket finare sammanhang än i dagens. Torborg gjorde segergest 50 meter före mållinjen. Han bara skrattar. Det här är någonting som norrmännen får hålla hårt i, för den här är bra. För 9 American Ease vann V55, det är 2 före 6 Karamba Kosmos och 2 Royal Pine. Vinnaråtset 3,78. Tiden är 11,0. En nytt världsrekord för 4-åringar över 1000 meters bana. Struken häst nummer 8. Dubbelkombinationen 5-9 ger oddset 48,93. Och V5-raden 6-5-7-5-9 ger för 5 rätt 2454 kronor. Världsrekord i förra loppet. Det är 11,0, 0,3 bättre än Mac Lobels tid när han vann elitloppet här på Solvalla 1988. Och världsrekord kan det också bli i nästa lopp, för nu handlar det om kallblod för den finska fantomfuxen Viesker. Världsrekordet är på 1,20,3 innehas av den norske stjärnan Spikel. Vad talar för världsrekord idag, Thomas? Ja, egentligen ingenting tyvärr, därför att jag tror att Viesker är totalt överlägsen de övriga i och med att Spikel inte kan vara med idag. Och ensam utan pace så tror jag inte det går att sätta världsrekord. Jag släpper bilen för galopperar. Nummer 5 Viesker direkt i starten. Ja, det är ju naturligtvis oerhört anmärkningsvärt. Den här hästen brukar vara helt säker på benen och dessutom blixtrande snabb från start. Han har ställt sig i trav, tappat 20 meter ungefär och nu kan det bli kamp i alla fall om seger. Jomar Bläckan tittar åt vänster, tittar åt höger. Han har förstås hört av publikens reaktion att Viesker har galopperat. Ett borgkrig leder före nummer 2 Röder, lillebrorsan. Först i andra spår 7 Ulfrig. Sedan följer på innan nummer 4 Lappberg och Viesker nummer 5 har kontakt nu. Sitter som 4 i andra spår framför honom nummer 6 Matuka. 500 meter har ett borgkrigel bestämt till 1,17,9. Ursäkta jag skrattar, men det är härligt att de springer fort, kallbolen. Ja, det här är ju naturligtvis mycket, mycket fina hästar. De norska och de finska kallbloden är för dagen strået vassare än de svenska som en sån här gång får spela statistroller. Ja, nu är du snäll om de är statister, Thomas. Jag tror inte ens att de blir det. Ett borgkrigel med 7 Ulfrig på utsidan. 2 Röder ryggledaren. Andra utvändigt 8 Sagi Knut. Sedan på innen 4 Lappberry. I tredje spår nu 6 Matuka som skuggas av nummer 5 Viesker. Carlo Aukas har definitivt inte ett slaget förlorat. Sladdar gör 3 ansätter. Ja, jag tror fortfarande att det är möjligt för Viesker att vinna. Det är, han har gjort en oerhörd insats så här långt efter stor markförlust, att han ändå är med i racet och kan det definitivt på gång nu. Så är tiden efter ett varv, 1,20,4, bara tiondelen över världsrekordet och det är fortsatt tuff körning. Ett borgkrigel, 7 Ulfrig på utsidan, 2 Röder har kommit ut i andra spår, 6 Matuka ut i tredje, 5 Viesker kommer nu via fjärde spår. Hinner han dit, Thomas? Ja, då är det ju osannolikt. Ja, visst är det det. Men, och han borde naturligtvis vara trött i det här läget också. Han måste göra ett oerhört upplopp och han kommer alla längst ut. Det är otroligt det vi får se. 5 Viesker rundar allting, går från sista till första plats trots en galopp i inledningen som kostade 20 meter. Säg någonting, Thomas, om hästen. Ja, det här är utan tvekan den kanske finaste kalbo som någonsin har funnits. Det är en liten skillnad på de finska och svenska och norska hästarna. Det kan vara världsrekord, gott folk. Det kan vara världsrekord. Ja, man blir nästan mållös, Johan, därför att den här insatsen som Viesker gjorde idag är bland det värsta vi har sett i kallblodssammanhang. Han tar sin 107:e seger på 127 starter. Makalöst!
5 Jesker vann före 7 Ulfrig och 1 Borkrigel. Oddset 1,17. Titta på tiden. Det är nytt världsrekord med en tiondel. 1,20,2. Och då mina damer och herrar, alltså ligger vi live från Solvalla. Vi väntar på finalen, Solvallas internationella elitupphår 2000. Den här hästen ledde defileringen inför finalen. Ni känner igen honom, va? Om jag säger John Campbell 1988, elitloppet 1,11,3, det där som tände hela USA och förde elitloppet över Atlanten. Om jag säger 89 galopp så är det samma häst tyvärr då, men 90. Komma tillbaks, Johan. Det gjorde han, ja, och då hade han en viss. 53 år gammal är han nu. Thomas Nilsson i sulken. De vann. De tog ledningen direkt och behärskade loppet från början till slut. Vann på 1,11,0. Och hade Nilsson velat, Honske, så hade han spräckt 11,0-gränsen. Det ville han inte. Han ville bara vinna loppet. Vilket jubel han möttes av. Ja, det var härligt. Jag undrar vad han tänker där nere, Thomas. Vi ska ta och titta på hästarna som nu presenteras framför läktarna. Det är ett öronbedövande jubel här. Jag hör knappt min egen röst, men nummer 1 har i alla fall, Johan. Victory Tilly. Han tränas och han körs av Stig Henry Johansson. Nummer 2, Fuxen från Frankrike. Jesus Rodelou, som tränas och körs av Jean-Étienne Dubois. Och sen då favoriten, den italienska favoriten. Ska de kunna vinna elitlopp igen? För nummer 3 har... Varenne. Han tränas av Sverigebekantingen Juri Turja. Han körs av mannen i bild, Gianpaolo Minucci. Och så då från Frankrike, min personliga favorit till vinsten i elitloppet, med nummer 4. General Dupont-Mot. Han tränas och körs av mannen i vit och orange dress, Jules Lepenetier. Med nummer 5, också från Frankrike. Vilka storm vi har haft här på Solvalla. Och så, Chelinot Rockepin. Kan den här hästen vara i den klassen, Johan? Det är i alla fall nummer 5, Fanny Doll. Hon spurtade bra i försöket. Richard V. Denichard är mannen som sitter bakom nummer 5, Fanny Doll. Och så med nummer 6 då, kommer de finländska flaggarna att vaja om den här hästen vinner. Gissa! 6 Baron Pepper. Och vem tränar? Han heter Stig H. Johansson i sulken. Med högernäven upp mot publiken som en hälsning sitter Torbjörn Jansson. Och hemma i Dalsland sitter pappa Torsten och håller tummarna. Det är ett stort ögonblick. Det är alltid att köra en elitklassfinal. Ni minns att Torbjörn vann 85 och då hette hästen Meadow Row. Och så då från Åland. Ålands stolthet med nummer 7. Indian Silver som tränas av Stig H. Johansson. Han har 3 hästar med elitloppsfinalen. Han tar i finalen hjälp av Örjan Kihlström, en mycket, mycket skicklig ersättare. Ja, frågan är om inte han just nu betraktas som Sveriges absolut skickligaste kusk. Vi brukar ju kalla honom gubben i lådan. Vad kan han åstadkomma? Och så nummer 8. Okej, en egen liten personlig favorit från Danmark. 10 år gammal. Nummer 8, Frisky Fraser, som är omåttligt populär på Solvalla. Och mycket ska förstås tillskrivas mannen i schackrutig dress, Axel Jakobsen, som pratar svenska lika bra som danska, Honske. Ja, civilingenjören som sadlade om och blev travtränare. Ja, där hade ni de 8 hästarna, men finalfältet år 2000, det är klart att det kräver en närmare presentation. Vi börjar förstås då med häst nummer 1. Honske, vänd dig om. Titta ut mot banan. Du ser Thomas Nilsson. Det är Mac Lobel. Det ser ut som det är året 1990. Och han gör en segertjänster mot mig och han gottar sig, Nilsson. Han tycker detta är underbart. Publiken jublar och Macken som är tillbaka i Sverige. Han ser ut som en fornstora dag. Han körde en repa extra, Nilsson. Men nu då, Johan, presentationen. Ja, jag tyckte Mac Lobel och Thomas Nilsson var lika runda om magen faktiskt. Dags då för presentation. Nummer 1, Victor Tilly, det stora svenska hoppet. Han är 5 år gammal. Vi håller tummarna för nummer 1. Han har de bästa tänkbara förutsättningarna i och med att han tränas och körs av 54-årige Stig Johansson. Han är värst med 5 segrar i detta det största sprinterloppet i världen. Nummer 2 är fransmannen Jesus Rodelou. Han är 6 år gammal. Frågan är om det finns en snabbare häst än Jesus Rodelou. Mannen bakom honom heter Jean-Étienne Dubois. Han vann elitloppet 1996. Då hette hästen Cocktail Chef. Han var också oerhört snabb. Så favoriten, nummer 3, Varenne, som är 5 år gammal. Han tränas av Juri Turja. Och han är lika populär som påven och fotboll i Italien, tro det eller ej. Mannen bakom, hästen heter Gianpaolo Minucci, är 33 år gammal. Han gillar inte fotboll, tro det eller ej.
Nummer 4 är General Dupomo. Hästen är 6 år gammal. Han vann januari Prix d'Amérique på 1.12,7. Snabbaste tiden någonsin. Den bästa av fransmännen. Jules Le Penetier är 38 år gammal. Han sitter bakom hästen. Han är också duktig att rida trav. Monté, 150 segrar i den grenen. Nummer 5 är ytterligare en fransk häst. Det är ett stort som heter Fan Idol. Hon är 7 år gammal. Hon spurtade bra i försöket och visade uppåtgående fart. Mannen bakom henne heter Richard Denichère. Han är 56 år gammal. Och han har 2600 segrar, lite drygt på samvetet. Från Finland kommer 6 Baron Pepper. Han är född där men tränas av Stig och Johansson. Han är tuff, han är bra och han har en utmärkt segerprocent. Torbjörn Jansson, 45 år gammal, vann Elitloppet med Meadow Road 1985. Det är hans största minne hittills i travvärlden. Stig Johansson tränar även nummer 7 Indian Silver som är född på Åland. Indian Silver är 7 år, men hos Stigo har han blivit en världsstjärna. Han var bråkig som ung häst. I sulken bakom honom sitter Örjan Kihlström, 38 år gammal. Förutom att han är en utmärkt kusk så är han mycket skicklig golfspelare. Nummer 8 är Danmarks bidrag till Elitloppsfinalen år 2000. Frisky Fraser, 10 år gammal. Han hade inför försöket 8 raka segrar. Danmarks kanske bästa häst genom tiderna. Mannen bakom honom är Axel Jakobsen, 50 år gammal, dansk medborgare, men han skulle också kunna stå svensk. Han är en hyvens man, Axel Jakobsen. Därmed har ni fått en lite närmare och bättre presentation av vilka de 8 är som startar i Elitloppets final. Det går om bara ett par minuter. Hanske, stämningen där nere verkar laddad. Det är det minsta man kan säga, laddad stämning. Jag har gåshud just nu, står tillsammans med Varens tränare Juri Turja. Och så ska vi komma tillbaka till killen till vänster också, det är Tommy Lindgren som är en viktig person i sammanhanget. Hur känner du just nu, Juri? Ja, det är lite pirrigt, men okej, det är ganska lugnt fortfarande. Lugn och samlad stod det om Axel Jakobsen. Jag måste ju säga samma sak om dig, Juri. Hur kan du vara så oerhört samlad inför en sån här uppgift i alla sammanhang, alla rycker i dig? Ja, det är klart, det har varit mycket på de sista 2 åren. Man har vänt lite grann detta, men innerst inne är jag kanske en person som stressar aldrig och har inte större bekymmer på nerverna. Det är jag ganska lugn. Är det bra för de italienska nerverna också? För jag tycker så fort galna italienare, om uttrycket ursäkts, kommer ursäktas, kommer rusande, så sprider sig ett visst lugn bara du sätter dig ner vid bordet och närmar dig. Ja, det är klart. Det kanske är bra så, vet du. Då kan vi italienare och finländare, så blir det bra i kombination ihop. Det blir lugnt. Vad hände efter lotterilöpningen? Då hörde jag att det var fullständigt vansinnigt. Ja, det var, de sprang på banan massa folk och de ryckte grejerna på kusken och handskar och spö och klockor alltihopa. Ja, men det är inte som här i Skandinavien. Vi är mycket lugnare så, men de är lite hektiska och lite mer nervösa och sådana grejer. Killen till vänster om mig här, Tommy Lindgren. Vem är du? Ja, jag är från Sundsvall, 52 år. Jobbar som massör, kiropraktor. Hur ofta är du nere och masserar vargen? Ja, det har blivit ett par gånger nu. Kanske varannan månad då. Jag har haft toppet i jury. Hockeyspelare före på elitnivå? Ja, jag gjorde 10 säsonger i högsta ligan. Timlo. Det låter som antingen Mats Näslund eller? Ja, det var under Strindmans tid. Jag har en år på nacken så att vi var ganska bra då, Timlo. Vad gör du med vargen när du masserar då? Ja, jag vill hitta en massagemetod som passar både mig och hans. Jag försöker liksom rensa hans muskler, ge honom energi och få en optimal genomblödning i musklerna. Visa oss dina händer, de magiska händerna som kan skapa en elitloppsvinnare. Så ser de ut, händerna från Tommy Lindgren. Stanna kvar grabbar, för vi ska gå till Linda för att hon har hamnat i ett riktigt kalas, mitt i kalasgänget. Ja, det stämmer. Från Solvallas festvåning hela vägen ner till innerplan har jag lyckats få med mig hela kalasgänget. Har ni lett upp till namnet idag? Ja, det har vi verkligen gjort. Vi var uppe på festvåningen och jag tror inte de andra hästägarna var så glada när vi sjöng och jublade. Hur nervösa är ni nu? Det är snart dags för start. Ja, nu är det bonus. I och med att han var så fantastisk i försökshitet så nu njuter vi bara. Vänd er upp, titta mot elläktaren. Kalas! Vad känner man när man ser det här? Ja, självklart. Alltså, det måste vara en hästägares dröm att få ha en starthäst i Elitloppet. Och få stå på inneplan och titta på den här underbara publiken. Och se den här sporten. Jag menar, vad kan man mer begära? Jag kan säga från mig och nästan hela Sveriges befolkning,
ett stort lycka till idag. Tack så mycket. Tack så nu mycket. Lämnar vi över till Göran Borgå som befinner sig på stallbacken. Tre av finalisterna kommer från Frankrike. Och vem har bättre koll på de franska hästarna än Frankrike-kännare nummer ett, Anders Lindqvist? Anders, vem tyckte du imponerade mest i försöket? Ja, jag tycker att Varenne imponerade mest trots att vi skulle prata om de franska hästarna. Men utav de franska hästarna så var ju faktiskt Jesus Lodelou och General de Pommeau jämngoda. De gjorde två fruktansvärt bra insatser båda två. Ta en titt här nu, Anders. Vad tror du att det här är? Det är säkert General de Pommeau skor. Du är listig du. Fyra skor som åker av nu till finalen. Vad betyder det? Det betyder att vi har en annan friktion i banan. Vikten på de där tunna skorna har inte så stor betydelse, men just att det blir ett annat grepp för hästen tror jag att den kan bli 2/10 bättre, och det kan betyda mycket till finalen. Vem vinner? Jag tror Varenne vinner. Hanske? Han tror på Varenne Lindqvist, säger han, Juri. Man pratar skor, balansering och så vidare. Har du någonting nytt att plocka fram, en extra växel hos Varenne inför en final? Nej, inte finalen. Vi har inte ändrat någonting. Han går samma balans som han gjorde även i försöket. Jag får kanske börja plocka av lite honom också. Han går ganska tungt belastat när det behövs. När han blir lite äldre hästen kanske, om vi behövs, så kommer vi säkert framöver prova. Det borde kunna finnas en extra växel om du plockar av skorna. Ja, det är som alla säger så, men innerst inne, jag är inte här med skolösa och så. Att det, ibland det kan bli fel också, men vi kommer lätta han och längre fram. Att... Stå kvar här, Juri, hos mig, för nu har man sagt till start. Det heter alla partenza på italienska, va? Och någonting annat på franska, för det bryr vi oss inte om nu. För nu är startbilen på plats. Vingarna fälls ut. Det är alldeles strax för Solvallas. Dags strax för Solvallas internationella elitlopp år 2000. Nu kokar det. Nu kokar det på Solvalla. Tar du dem? Det är uppåt 35 000 människor. 35 000 människor. Kalasgänget kommer upp och surrar runt här för att få bästa utsikten hela. Och jag måste säga det, att det är en synnerligen härlig känsla när grabbarna hälsar på varandra och önskar varandra lycka till. Ni ser startbilen, ni ser upploppet. Hästarna finns alldeles bredvid mig. Där är Frisky Fraser. Där är Indian Silver, där är Fanny Doll, där är Baron Pepper, där är General de Pommeau. Här kommer Victor Tillian ser samlad ut, här kommer Jesus Ledeloa, här är Gianpaolo Minucci bakom nummer tre, Varenne. Hästen som är döpt efter en gata i Paris. Ska han göra hela Italien lycklig nu? Vi sänder det racet till en massa länder runt om. Italienarna sitter på bordstolkanten nu och väntar på det. Och Juri Turia, han är här. Alla partenza. På väg upp mot startbilen. Tystnaden sänker sig plötsligt på ett mycket påtagligt sätt. Det är 150 meter kvar. Solvallas internationella elitlopp år 2000. Johan, Thomas, ta hem dem. Så kommer det här när bilen ökar tempot. 100 meter i start. Ja, det är väldigt spända kuskar bakom samtliga åtta hästar. Nu gäller det. Strax start. Där släpper bilen fältet och galopperar nummer tre, Varenne, direkt i inledningen. Hittar dock rätt gånger, tämligen omgående. Bra gjort av Minucci. Stigo har tagit ledningen med Victor Tilly. Ja, det var ju väntat att han skulle göra det. General de Pommeau överraskar, men var väldigt snabb. Nu får vi se vad Lippinen gör, om han kör offensivt. Det ser ut som han hade chans att gå ner i rygg, men väljer alltså att sätta sig utvändigt. Nu blir det körning. Ett Victor Tilly leder. Fyra General de Pommeau kommer upp på utsidan. Johansson tittar på fransmannen. De har ett par längder ner till två, Jesus Rodelo. Det är fortsatt. Det är ett enormt utgångstempo, Thomas. Klockan visar första halvvarvet. 1.09,6 och tre Varenne är ute i tredje spår. Ja, det är därför att Jesus Rodelo från innerspåret nu har sökt sig ut i banan. Nu gäller det för Minucci att ta upp så att han inte hamnar i tredje. Det har han gjort där, och Varenne är fortfarande med. Victor Tilly leder före fyra General de Pommeau, med där bakom i andra spår två Jesus Rodelo. Vi har på innern sedan nummer fem Fanny Doll. Tredje häst i andra spår, där sitter nummer tre Varenne med Gianpaolo Minucci. Vi har de fyra favoriterna främst i fältet. Strax har de travat igen kilometer. Stig H. Johansson har bestämt tempot första varvet för Victor Tilly på 1.11,1.
Och då kan vi räkna med att det trots detta kommer att gå ännu fortare sista biten. Och Varen har lite bekymmer, han är ute i tredje spår. Det biter inte, det här är hans bästa sidan, han ska gå i kurva, men det biter ingenting. Ett victory till fortfarande före fyra, General Dupomogalopp för nummer två, Jesus och Delot 3. Varen har långt fram, vem vinner? Jag tror fortfarande att Stig Johansson har en jättechans med Victor Utilli. Han är vass i upploppet ner. Victor Utilli kommer in på upploppet i täten före General Dupomo. Lucka för Fanny Doll. Victor Utilli före General Dupomo. Fanny Doll närmar sig. Men Stig har greppet med Victor Utilli som kommer att vinna elitloppet. Stig H. Johansson kastar körspel. De har gjort en gång tidigare. Och maken till glädje hos 54-årige Johansson. Det har jag sällan upplevt. En fantastisk Victoria det här, den naturligtvis sjätte gången Stig Johansson vinner elitloppet. För honom börjar det snart att bli en vana, men för oss är det ju nytt varenda gång, varenda år. Vilken makalös man detta är, Stig Henry Johansson, född i Forsa i Hälsingland. Vilken häst han har i Victoria till. Ja, Stig Johansson har ju hela tiden sagt väldigt tidigt när han fick den här hästen i träning att det här är en häst för de riktigt stora uppgifterna och att målet har varit elitloppet. Och nu är han där och nu har han lyckats. Helt otroligt Thomas Nilsson vill jag påstå. Han är bara 5 år. Han är ny i den högsta divisionen under år 2000. Han har utvecklats i Mäster Johanssons händer och nu står han där. Där man bara står som en vinnare. Ja, och vi har ju ibland varit lite där och tvivlat på att vi har hästar i Sverige som kan hävda sig i den absoluta eliten. Nu har Stig Johansson och Victor Utilli bevisat att vi inte bara kan utan att vi dessutom har kanske världens bästa sprinter. Framme vid hästens huvud, skötaren Malin Gustafsson. Och nu vet jag att 35 000 människor här på Solvalla ropar Stig Holm. Ja, han kommer emottas med fantastiska ovationer när han paraderar framför publiken. Det här var ju precis i publikens smak. Och titta, kalasgänget som köpte Victor Utilli i slutet av 1999. De fick betala en hel del kronor för honom. Men frågan är, Thomas, om det inte är väl investerade pengar. Absolut. Stallkalas är verkligen att gratulera och det kan Linda göra nu. Grattis, grattis, grattis! Tack! Ah, vilket jubel! Ja, det är sanslöst. Ja, det är vad tänkte ni i sista svängen där? Jag tänkte så här. Väck mig inte ur den här drömmen. Vad händer nu då? Ja, nu kommer det hända grejer. Nu kommer det hända grejer. Kolla i vinnarcirkeln, får du se. Ja, det ska vi alltid göra. Lämna upp till Johan igen. Stig H på väg mot vinnarcirkeln. Han kommer i rätvarv och så jublar publiken och det är möjligen att spiken berättar om segertiden. Vilket vi förstås inte hörde, Thomas, men 1.11,1 första kilometern. Det talar ju för att det kan vara ner mot Mannemyckers världsrekord 1.10,6 som hon satte här på Solvalla för 2 år sedan. Ja, tiden har ju egentligen inte så stor betydelse. Det viktiga var att Victor Utilli infriade allas svenskars förväntningar och lyckades med det här. Stort grattis till Stig Johansson och naturligtvis till skötare Malin som i mycket, mycket hög grad ligger bakom den här triumfen. Hennes jobb 7 dagar i veckan betyder naturligtvis allt för, sån här, för att det ska lyckas. Jag kan garantera dig att det var glädjetår som hon torkade bort från kinden. Och så kliver han då ur sulken, Stig H. Johansson. Vad känner man inombords när man har varit med om något sånt här? Tillfredsställelse. Tillfredsställelse, det är precis detta. Nu är det fullbordat och naturligtvis en oerhörd känsla av lugn. Hanske, du finns där nere i myllret kring Stig H. Varsågod, Hanske. Stig H. Johansson, nytt världsrekord, har en helt besvärlig häst just nu och lite rad. Tydligen lite problem med ljudet från Hans G och Stig H. Ni ser, det är mycket folk som vill snacka med Stig. Just nu verkar det vara Radiosporten som är där, det är också norsk TV. Men Hans G finns där, var så säkra på att strax får vi ett samtal. Ja, Hanske kommer inte att släppa Stig nu naturligtvis, men det, är inte, det här är ju så stort. Det här är ju alltså sent över stora delar av världen och alla som
har något intresse i transporten har ju sina ögon riktade till just det här just nu. Ska vi göra ett nytt försök, Hanske? Det är bra nu. Ja, det är uppenbarligen så att tekniken inte är med oss idag. Det var ju lite synd att vi inte fick höra Stig Johansson omedelbara kommentar till detta. Men det är förstås tillfredsställelse som du sa. Att vinna Elitloppet 6 gånger. Han har gjort det 84, 87, 89, 91 och 1997. Och nu står han där igen, överst. Ja, och med en häst som har naturligtvis framtiden för sig också. Hästen kan utvecklas ytterligare och jag tror att han kan erövra världen och alla travbanor som han vill ställa upp på. Det säger du? Ja, det här är en utomordentligt fin häst som jag tror finns fortfarande minst en växel till i. Och det säger jag samtidigt som han har besegrat världens absolut bästa hästar. Mm. Och du sa, Thomas, redan tidigt när hästen var 3 år gammal och tävlade att det här är någonting utöver det vanliga. Ja, han var väl kanske inte då ens rankad som ett i kullen. Men jag tyckte redan då att det fanns en potential i honom. Han hade fysiken som krävdes för att bli riktigt, riktigt bra. Dags för en liten repris av loppet. Stigo är ju en mästare från början. Här händer något med 3 varann. Ja, lite för het bakom vingen och beställer sig då efter en kort galopp i trav. Men naturligtvis så tappade han kanske någon position och det fick han lida för resten av loppet när han var ute i spåren och försökte hitta en bättre position. Här utmanar verkligen Gilles Benetier bakom nummer 4 General Dupomo, Stigo Johansson. Stigo tittar ut mot fransmannen. Jag tror inte han är riktigt nöjd över det här. Nej, fransmannen hade naturligtvis chansen att gå ner i rygg för en vilsam löpning, men fransmännen hade bestämt sig och de förstod nog att chansen att slå Victor Tilly, det var helt enkelt att försöka knäcka honom. Men fransmännen föll den här gången på eget grepp, nämligen att försöka vara starkare än svensken. De var inte snabbare, de var inte starkare. Två Jesro de Lou var ju bra som tvåa i sitt försök. Får ett perfekt lopp som tvåa i andra spår. I rygg på General Dupomo, där bakom också 3 varann. De har ju egentligen inget att skylla på. Nej, absolut inte. Jesro de Lou är ju en häst som är lite skör och han klarade helt enkelt 2 hit idag. Varenne kom ju bort lite efter sin galopp, men han har heller egentligen inga ursäkter. Han var inte tillräckligt bra. Ska vi pröva igen att gå ner till Hanske? Var det så producenten sa? Ja, jag tror det. Jag har gått här en stund med Stigo Johansson som är lugn, avslappnad. Men det var en oerhört het Victor till efter loppet, Stig. Ja, han är påtänd och naturligtvis jag pressar honom också rejält. Så att, men jag tycker ändå att han uppförde sig otroligt sansat idag här. Att gå 2 hits och 2 så tuffa hit och kom ut i defileringen. Han springer avslappnat och, som man aldrig har gjort annat. Det är fantastiskt tycker jag. En 10,5 nytt världsrekord. Hur vill du kommentera det? Ja, det är ju en fantastisk häst och nu har vi fått kvitto på att han tillhör de bästa. Va? Det är fantastiskt. Du sa redan efter derbysegeln förra året att det här är den bästa häst du har tränat i stil med The Onion. Tänk att du hade så klart för dig. Ja, det kan ju säga så nu när man har facit i hand, men jag trodde väl redan väldigt tidigt att det var en riktig kanon. Va? Stig, det här är en fantastisk dag för svensk travsport. Här är 35 000 människor på läktarna och du är vår hjälte. Ja, det här är strålande faktiskt för mig också. Kan du rent av säga, Stig, att det här rent av är lika stort som Prix d'Amérique med Queen L? Ja, just nu känns det ju helt enormt, men jag vill fundera lite grann på det ändå. Prix d'Amérique var något speciellt också. Får jag göra mig till 12 för hela nationen då och säga grattis? Tack så hemskt mycket. Victor Tilly, Stigo Johansson vinner alltså den 49:e upplagan av Solvallas internationella elitlopp. Och han gör det på en tid som är helt fantastisk, 1:10.05. 2 nummer 4 General Dupomo, 3:05 Fanny Doll, också 3:10. Och tiden är alltså med 1/10 marginal nytt världsrekord. Moneymaker hade det gamla från 1998 på 1:10.6. Det känns på något sätt skönt att världsrekordet är svenskt. Det är klart att det känns skönt, men det här är naturligtvis ett världsrekord som någon gång kommer att bli slaget och kanske till och med att Victor Tilly själv kommer att putsa det. Kände du också den...